allt som händer och allt som vi gör. Och allting som du säger har jag upplevt förr. Januari, februari i repris. Mars, april, maj går på samma vis. Hey! Det här är mitt livs värsta år igen. Det blev en loop i rumtiden. Igår blev till, idag igen, varför? Ja. Mitt livs värsta år igen. Oktober. Är du klar? Ja. Va? Va? Snacka om att man kommer rocka Halloween-partyt fett hårt. Clowner är inte läskiga. Jag trodde du skulle vara vampyr. Men jag fick inte sminket att funka. Du menar att du blev rädd för blodet? Jag är inte rädd för blod. Jo, om det är ditt eget. Jag har hört att du ringde en ambulans en gång när du fick en sticka. Gjorde jag inte. Hur som helst, clowner är läskiga. Läskigare än folk i klänning. Det är ingen klänning. Jag är döden. Och döden har inte på sig klänning. Nej, men din fasta Elsie har och du ser ut som henne. Ja, jätteroligt. Men kolla här nu. Varenda gång som ni kollar fest lägger hon foton på sin blogg. Kolla här. Det är som en topplista på skolans coolaste. Du syns inte till. Jag är med på det här. Där är jag. Varför ligger du på golvet? För hennes jobbiga hund håller på. För jag var utklädd till varmkorv. Men de andra är inte utklädda. Nej, för att det var ingen maskerad, tydligen. Snyggt, riktigt snyggt, Alex. Men nu blir det det. Och i de här kläderna kommer jag garanterat bli fotad. Och sen kommer allt förändras. Du ska få se. Att vara med i Nicoles blogg är ett expresspass till coolaste innelistan. Kolla Stinke Stål. Vem då? Du vet. Hans mamma är aromaterapeut. Så han luktar alltid lavendel och rosor. Ah, hemskt. Ja, verkligen. Fast han kallas inte Stinke Stål numera. Inte sen någon fotade när han breakdansade på Nicoles julfest. Så nu kallas han för breakaren B-boy Stål bara. Fast han stinker ju. Det är möjligt, ja. Men tack vare Nicoles blogg så stinker han på alla de coolaste festerna numera. Och inom kort är vi som han. Förutom att vi inte stinker, förstås. Det är såklart. Hur som helst, jag trodde inte att du brydde dig om att vara cool. Eller alltså, inte för att du har så mycket val, men... Nej, just det. Men det är ett sätt att impa på Nicole, eller hur? När Stål hade fått sitt foto i bloggen så vet jag att han dejtade Louise en period. Och han var den som gjorde slut. Så du tror att en bild kommer få Nicole att vilja dejta dig? Inte omöjligt. Men vad håller du på med? Varför nu? Premiärnerver helt enkelt. Inget att oroa sig för. När du blir bjuden på lika många fester som jag så vänjer du dig. Allvarligt, jag har fastnat. Sluta, den går sönder. Men ge mig nyckeln då. Jag har ingen nyckel för den här har inga fickor. De andra är hemma när jag kommer tillbaks. Och du har inga byxor. Nej, den här kåpan är jättevarm. Varför tror du fönstret var öppet i mitt rum? Du måste klättra upp dit. Det tror jag inte, nej. Aldrig, jag tänker inte klättra upp dit. Inte för att jag är rädd eller något sånt ifall det är det du tror. För det är jag absolut inte, utan det är skorna. Clownskor är inget bra att klättra i. Det där är inte clownskor, det är vanliga dojer. Du säger det. Och du har ingen riktig lie. Den har plast. Men jag håller inte på att krossa din illusion hela tiden. Okej, jag gör det själv. Du får väl blunda då? Glad Halloween! Varför håller du för ögonen? För att Alex inte vill att jag ska se honom. Jaha, är han utklädd till en osynlig man? Vad fiffigt! Fast om alla ska gå och hålla för ögonen skulle det nog vara lite fusk faktiskt. Hej Alex, hur gick det? Det
Den osynliga mannen är mycket tystare än sådär, vet du väl? Snygga kallingar. Du behövde inte klättra in genom fönstret. Mamma har ju er nyckel. Har du glömt det? Nej, nej. Jag kommer ihåg det, men jag älskar att klättra halvnaken uppe på tak. Och vad har du på dig? Din maskerad, vet du väl? Jag är utklädd nu. Jag är skrikande skolflickan. Ni har väl hört om skolspöket? Hon dog för många år sedan och hemsöker skolkorridorerna ännu denna dag. Du har bara på dig skoluniformen. Såklart, det var vad hon hade på sig. Uniformen har knappt förändrats alls. Men hur ska folk kunna veta att du är skrikande skolflickan? Därför att jag har med mig den här. Den är säkert 100 år. Ja, där ligger din klänning, gillar jag. Det är ingen klänning. Det där betyder väl otur, eller? Ska vi inte ta den andra vägen? Men du tror väl inte på sån där svart kattsnack? Vad tror du ska hända egentligen? Jo, Alex har rätt. Vi kan inte tro att vi vet allt. När jag var liten krossade farfar en nyckelpiga och se hur det gick för honom. Jaha, jag synar. Vad hände? Ända sedan den dagen när han kom hem hade alla hans skor blivit för små. Det kan väl knappast vara nyckelpigans fel. Är du säker på det? Är du det? Du har rätt. Det är för dumt. Vi går. Bus eller godis? Har du inget godis? Det är Halloween. Alltså, den här kåpan har inga fickor. Vi har ju snackat om det här redan. Tyvärr. Jaha, då blir det väl bus då. Hemskt ledsen, men man blir inte speciellt rädd för ett par gulliga 7-åringar utklädda till mumier. Skulle du bli rädd för ett dussin 7-åringar utklädda till mumier? Oj då. Om du hade fortsatt vara osynliga mannen. Förstår du? Det är nyckelpigans hem som upprepas. Nej, det är det inte. Jag förstår inte varför du skulle vilja dra med honom hit. Han mår utmärkt. Visst mår du utmärkt, Alex? Ja, mamma. Är vi på Nicoles foto så någon kan ta en fest av mig nu? Där ser du. Nej, jag vill trycka! Jag måste nog bege mig till festen och styla med min kostym, komma på bild i Nicoles blogg. Utan Alex? Det var han hade velat. Han hade aldrig gått ifrån dig, Samuel Björk. Det hade han inte behövt. Jag hade aldrig hamnat på sjukhus till att börja med. Åh nej, är du här? Du har väl inte fått en sticka nu igen, va? Det var inte jag. Det var inte jag. Det är min vän här. Gott. Så här lång. Han har mycket muskler, han är vältränad. Och han... Har på sig klänning. Ja, där är han. Det var
ingen sticka, det var ett jack, ett djupt jack. Fingertopparna hade nästan gått av. Ja, jag kommer ihåg, du var väldigt modig. Ja, jag var väldigt modig. Och det var därför som doktorn gav dig en klubba. Vad har hänt? På festen, var det någon som fotade mig där? Enhet 407, är ni vid sjukhuset? Det är en unge som här är på geriatriska avdelningen. Cirka 14 år gammal pojke, klädd i klänning. Det är ingen klänning. Jag hatar Halloween. Först måste man ta in en varor som skär trädgårdstomtar. Och nu detta. Du får följa med oss nu. Kom här då. Och vad glor du på, din clown? Är du klar? Japp. Va? Ja, jättesnyggt. Du kollade inte? Jag såg den förra gången. Clownen är inte läskiga. Läskigare än någon snubbig beige bandage. Jag är ju en mumie. En mumie från romarriket. Haha, jättekul. Men vet du vad? Den här kostymen får garanterat in mig på Nicoles coola lista. För det var en sak jag lärde mig förra gången. Att mumier är läskiga. Jätteläskiga. Så förra gången fick du inte gå på festen alls? Nej. Jag sa ju det, att jag hamnade på sjukhus. Du tog dit mig. Ja, såklart. Jag ställer upp. Såg du syster Boman? Hon är jätteschysst. Var det hon som tog bort din sticka? Det var ingen sticka. Det var ett makabert djupt jack. Fingertoppen hade nästan gått av. Det är en av de värsta idrottsskador jag någonsin uthärdat. Idrottsskador? Du fick en sticka av trälådan som Norén sa till att bära. Och i den trälådan fanns? Sportprylar. Du hör ju själv. Och det var ingen sticka. Jag kunde bli av med hela armen, sa de. Ja, du var jättemodig. Du fick väl en klubba också? Det fick jag faktiskt. Sådär. Hittills inga problem. Men vi har ju bara gått ut ur huset och det brukar ju inte vara så svårt direkt. Det kanske låter konstigt. Inget förvånande med dig. Vad gör du? Du skulle ju ha på dig något läskigare idag. Det har jag. Jag föreställer våran tandläkare. Alla är rädda för tandläkaren. De flesta tandläkare brukar ha på sig tandläkarrock och sådär. Ja, men de har inte på sig sånt när de ska på fest. Och ni har dessutom inte sett allt. För jag kan också ta fram denna. Borsta tänderna. Hej. Snygg kostym. Tack! Nej. Vi tar inte den vägen, vi går ditåt. Du är mycket längre, varför ska vi gå där? Därför. En svart katt. Seriöst, du menar inte att du tror på sånt där? Vad tror du skulle kunna hända? Vad hände? En armada av gulliga minimumier jagade in mig i ett träd. Det kan väl inte katten rå för heller? Är du säker på det? Är du det? Kolla hur det gick för Maddes farfar. Med nyckelpigan. Han fick byta ut alla sina skor. Exakt. Kom. Va? Jag fattar inte varför du vill vara med i den där bloggen. Nästan alla bilder är på Nicole. Jag vet. Förutom den här. Är det dina ben? Men glöm det nu. Här är det. Ja, här är det. Men tack vare omvägen du släpar runt oss på är vi sena. Festen har redan börjat. Och? Att komma sent är coolt. För alla ser när man gör entré. När du har varit på lika många fester som jag, kan du sånt där. Vilka fester har du varit på? När min bild ligger uppe på nicole.com, massor. Jag är säker på att du överskattar och läskiga folk tycker att mumier... Clowner, de är läskiga! Och vad ska du vara? Mig? Nej. Vi genier bara tänker likadant. Fast din kostym är mycket bättre. Jag gillar verkligen toapapperslucken. Ja, men du, kan vi få gå... Jag tror inte det.
Jag avgör om någon kommer in eller inte. Jag vaktar dörren. Sa Nicole åt dig att vara dörrvakt? Nej, jag är det bara och du kommer inte in. Varför? För jag gillar inte dig. Så ta din fula rönäste vän härifrån. Om jag får syn på någon av er här igen, är det rökt. Glöm det. Jag vill inte gå tillbaka in nu. Inte för att jag är rädd för Becker. Ifall det är vad du tror, för det är absolut inte. Jag vill inte se min bästa kompis få stryk. Nej, just det. För du svimmar ju när du ser blod. Det gör jag ju inte. Eller, inte andras i alla fall. Vill du fortfarande gå in, Alex? Du hörde vad Becker sa. Och? Jag får väl bara lösa det så han inte ser mig. Det förstås. Du får vara osynlig mannen. Bra tänkt, Alex. Fast hur ska du få honom att hålla för ögonen? Inte så. Jag kommer att ta mig in på Nicoles fest. Och jag kommer vara med på hennes blogg. Och inte ens en jättemumie kan stoppa mig. Ja, vet du, jag skeptar faktiskt lite grann på det här alltså. Staketet är jättehögt. Och inte för att jag är höjdrädd. Okej, dra upp mig nu. Nej. Samme. Nej. Det är högt. Du, Alex. Du vet när du sa att ingen jättemumie skulle stoppa dig från att komma in på festen? Ja. Hur skulle du känna inför ett dussin minimumier? Åh, det här är inte min kväll. Bus eller godis? Akta dig! Min hjälte! Det ser väldigt dåligt för tänderna. Vad oschysst! Glöm inte tandtråd. Alltså vet ni, det är inte öppen. Sluta vara en sån bebis. Han gjorde illa fingret när han föll. Jag skar mig. Jag kommer få stekkramp. Au! Det blöder inte ens. Det känns att det blöder. Det är ingenting. En pytteliten sticka bara. Det är allt. Var? Men Madde! Oj då. Kom nu, Becker inte här. Du kanske mår bättre här inne. Nej, det känns faktiskt värre. Jag tror att jag har fått lukthallucinationer. Nej, det har du inte. Det är stål som stinker parfym bara. Ska vi inte gå hem med Samuel nu? Nej, han mår bra. Du mår bra, eller hur, ja, gubben? Ja, Samuel. Ser du? Han borde få ligga ner en liten stund. Bra idé. Jag måste bara... Alex, han hade stannat hos dig. Okej. Men kan vi skynda oss lite? Ligg ner en stund. Jag behöver en ambulans. Okej, han mår bra. Ska vi gå och bli fotade? Alex King, att få synas i Nicoles blogg med alla tråkiga, coola, snygga människor. Är det så viktigt för dig alltså? Ja, det är det. Madde, det handlar om att betvinga universum så saker och ting blir bättre. Om jag får mitt foto i hennes blogg skulle allt ordna sig. Det skulle kunna bli som för B-boy Stål, du vet. Minus stanken då, kanske. Ja, just det. Perfekt! Ser jag bra ut? Alltså, jag går med tvärs i hela stan. Välkom undan. Det krävs mer än några gulliga mumier för att besegra den där nallen. Becker! Är du en tandläkare? Ja. Är du skrikande skolpojken? Just det. Vad är det? Ambulans. Vilken adress? Söderspåret 20. Snälla skynda dig, jag förlorar en massa blod. Samme. Upp med dig. Vi måste ut härifrån. Becker kommer att krossa oss. Då blir det svårt att komma med på bloggen. Jag kan inte röra mig.
Jag är för svag. Ja, va? Upp! Lyft, lyft! Hörru, King! Jag vet att du är här! King! Nu leker vi kunna gömma! How? Vi måste hitta King och spöa upp honom. Okej. Okay. Vad föreställer han? En mumie. Men du är ju mumie. Hur ska jag kunna se skillnad? Han är mycket kortare. Och han är tanigare. Och han är... Går inte klädd i toapapper? Han är inte där. Gå iväg! Han är inte där! Becker! Är du klar? Vad hände? Har vi varit på festen? Och blev jag fotograferad? Det hände vid midnatt. Hemma i sitt hus låg en liten flicka och sov djupt. Hon märkte inte att ett fruktansvärt läskigt monster höll på att klättra in genom sovrumsfönstret för att äta upp hennes lilla flickhjärna! Ah! Hjärnet av monstret! Ah! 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 Du kan inte... Fattar du att han bara lämnar mig där? Det hade jag aldrig gjort mot honom. Behövde någon en ambulans? Ja, jag behöver det. Jag blöder jättemycket. Jag avskyr Halloween. Först någon som blir jagad av en mumiarmé och nu en clown med en sticka i fingret. Okej, kom här då. Han tänkte äta upp min hjärna! Kan du vara tyst lite? Du lovade att vara i ditt rum. Varför är ambulansen här? Monstret! Snälla du, det finns inga. Nej, inte du nu igen. Stick iväg och låt mig vara. Gas! Gas! Nej! Tack så mycket. Åh, kom igen. Ska vi fota?